Welcome, you're watching the Psychic Warfare Chronicles. På lördagen den 17 december intog de psykiska krigarna Gallerian för att genomföra en attack mot nämnda ställe. Medan de första blöta snöflingorna singlade ner ute på gatan formerade sig krigarna i den sedvanliga triangeln. De psykiska krigarna lyckades utöver att störa flödet och cirkulationen av varor även att åstadkomma en deregulation av shoppingrummet och ett inverterande av shoppingens negativa extaser, då shopparen själv här fick utrymme att aktivt delta i omkodningen av shoppingupplevelsen. Både attacken och den improviserade konserten som The Psychic Warfare Ensemble genomförde inne på en leksaksaffär i huset bidrog även till att skänka flexarbetarna inne på Gallerian lite psykiskt andrum, då shopparen i förvirring glömde bort vad den egentligen hade kommit dit för att göra. På kvällen firade vi det nya numret av Bulletinen tillsammans med Club MS och Dock Lounge Stockholm på Färgfabriken, där de psykiska krigarna dansade till långt in på natten till tonerna av bandet Macapär och Mothers funkiga DJ-set. Det var allt för den här gången. Tack för att du tittade på The Psychic Warfare Chronicles.